helvete, nu är det packat överallt. Varför gjorde jag så för? Hej och välkomna till en ny video på min kanal. Början av den här videon är i samarbete med Romwe. Jag vet inte om man uttalar så, men Romwe. Ja, whatever. I alla fall, de här byxorna kommer därifrån. Superfina, men det skulle vara snyggt om jag hade så här nätstrumpbyxor under. Men jag beställde det från Wish, så kanske att det är, nej det borde inte vara några paket för att det var länge sedan jag beställde det. Whatever, superfina. Och även den här tröjan är därifrån. En t-shirt fast det är liksom med luva och sånt. Superfin. Den sidan har i alla fall också väldigt, alltså det är väldigt billiga kläder där, så nästan som Wish, inte riktigt, men undrar om inte paketet kom ifrån Kina. Jag hade, nej nu, jag vet inte vad jag pratar om nu. Jag ska öppna Wish-paket idag igen. För att jag har ju samlat på mig en hög igen, såklart. Och alltid så kommenterar folk bara att det går fortare att slita upp paketen än om jag klipper dem, men låt mig använda saxen. Idag har jag en mindre sax så att ni inte ska behöva bli så stressade över att jag klipper mig i fingrarna och sånt, för att det har ju hänt. Okay, nu börjar vi. Och jag ska, saxen, sorry. Jag ska klippa in pris och bild på allt, jag lovar, men jag kommer inte att länka till produkterna. För att det tar slut så mycket, alltså det finns så många av samma grej så ni får söka själva. Okej, okay. Då börjar vi. Yay! Okej. Okay. Ja, nu, fint, säkert. Ska jag prova alla kläder på också? Det måste jag nästan göra, va? Men alltså, det slutar. Alltså jag har en sån här spetsgrej under den för att den ska få igenom skället. Men alltså den slutar ju här vid. Den täcker liksom inte ens hela bhn liksom. Nej. Jag trodde kanske den skulle vara hit eller någonting i alla fall. Trodde kanske. Alltså bara nej, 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 nej. Sminkborstar. Ja! Äntligen! Det är såna här, man ska sätta dem på telefonen. Med ringar på typ, för att alltså jag kan inte hålla i telefonen, den bara åker ur handen så här. Så att jag ska sätta på en sån här direkt. Och en med till min mormor, jag beställer till mormor också för att hon behöver det. Okej, okay. Alltså ska man sätta den, ska jag sätta den på skalet eller direkt på telefonen? Sätter den på skalet. Så, sitter ju skitbra. Kolla. Alltså shit, det här behövdes, alltså jag är så nöjd. Det här var typ det bästa, alltså det. Och så kan det se ut som jag har en ring. Då kan jag ha så här. Med dubbelring så att så kan jag låtsas att jag och Anton har gift oss. Oj, här var många sminkborstar. Vi är tydligen beroende av sminkborstar då, så att här har man beställt några till, lite alla möjliga. Men alltså de är bra, sminkborstarna från Wish är fan skit. Ja, kolla två såna här små borstar till eyeliner, det är skitbra. Ja, men jag orkar inte att den inte fokuserar. Alltså det är faktiskt skitbra, det behöver jag verkligen. Så jag behöver inte, men jag ville ha det. Jag ville ha det. Okej. Okay. Någon slags bio, va? Ja, titta! Så här, helt vanlig där fram typ. Och sen är den spetsig i ryggen. Den här var faktiskt, ja den var väldigt fin.
typ vanlig här fram. Och så var den. Så, ta bak. Fin, bra. En till sån här sminkborste. Alltså jag har hur många såna här som helst som jag beställt som inte använder, så att den lägger jag i min låda med massa smink som jag ger bort när det kommer folk hit som kan behöva smink och sånt. Oj! En... Åh, oh, det ska vara så. Vänta. Typ så någonting. Ja, nej men den... vi provar den sen. Alltså den här klänningen var ändå... Alltså den var ändå fin, men alltså det hade varit fint om det var typ... Bara så också, men ja. Nej men... Alltså den var ju inte så jättelång, den täcker liksom typ precis röven, men man får väl ha strumpbyxor under liksom, tänker jag. Så här, fast jag tänker till typ ett par svarta jeans, men jag orkar inte gå och hämta några så jag tog dem jag hade framme. Men ja, den var ju ganska kort, men annars så tycker jag att den var väldigt fin och materialet kändes bra, den var inte så genomskinlig och så. Den får tummar upp, verkligen. Gud vad det här känns som en bok eller någonting. Ja! Fan! Det här är i alla fall ett mobilskal. Ett sånt här som liksom täcker både framsidan och baksidan. Och då hade jag ju velat byta till det. Då hade jag velat ha den här lilla motherfucken hade jag ju velat ha på den här. Nej, jag får beställa en till sån. Eller så tar jag den som var till mormor och sätter på den. Och så säger jag till mormor att den inte kommit än. Nej. Nej, det kan jag inte göra. Den här var stor, tror jag, fast nej, den kanske inte är stor, det är en tjock tröja med en liten alien eller något på. Ja. Det är ju det här klassiska wish-materialet, alltså det är inte så här. Alltså det är ju tjockt tyg, men man känner ju ändå att det är wishigt liksom. Den här tröjan tog jag i storlek L. Och alltså den här sitter ju typ som den ska, kan jag tänka mig. Jag brukar ha S eller XS på såna här typ hoodies i vanliga fall, men L från Wish passade toppen tycker jag. Ja. Det här är något långt paket. Ja, det är såna här man ska dela av lådor med, typ till mitt smink. Som allt ligger huller och buller i min låda. Ska jag dela av det här och göra lite fint. Så jag kommer göra det. Ja, en choker. För att jag vet, jag har 200 typ redan, men den här var lite tjockare. Kolla här. Åh, så fin. Jag har faktiskt velat ha en lite tjockare, så ja, tack. Tack, wish. Den här är nog också mera band. Ja, mera rosa band. Hade inget innan. Så.
ögonbrynsborste som så här i ena änden och så i andra. Alltså jag vet inte om ni ser, men den är sjukt så här fluffig och mjuk och stor. Så att det kommer absolut inte att gå att måla ögonbrynen med den här. Nej. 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 Här, med band tror jag. Alltså sen tycker jag de är lite luriga. För att nu har jag beställt. Jag känner för två rullar med band här i. Det, då har jag ju beställt. Ja, två rullar med band såklart. Men då får jag ju betala frakt till varje band. Sen lägger de det ändå i samma paket. Jag känner mig lite lurad faktiskt. Två rullar med rosa band. Se. Återigen, flera saker i samma paket. Ett litet paket i det andra paketet. Nej. Alltså, den här borsten var ju fan inte den jag beställde. Alltså, ser ni hur lång den är? Alltså, jag ska hämta och visa, för att den har jag beställt innan. Okej, nu använder jag ju den här jämt, så att, och jag har inte tvättat den. Aldrig någonsin har jag tvättat den, om jag ska vara ärlig. Det har jag inte. Därför skulle jag beställa en ny. Eftersom jag på landsvett vill ha en ny. Så här ser den ut. Och jag gick in och beställde från exakt samma butik. Allting. Och så här ser den nya ut. Alltså ni ser väl att det inte är samma. Alltså det kanske ser likadant ut, men. Alltså bara nej. Likadant som. Den här fick jag ju hem i en video. Det är inte heller samma. Ni ser, det här är den rätta som det ska vara, som jag fick idag. Den är lite bredare här nere. Den här var vad jag fick en annan gång. Så att, alltså, man får ju lite olika saker från Wish, det får man ju, men jag bryr mig inte för att, alltså det är ändå billigt, man får väl testa att beställa från ett annat, en annan butik bara. Det är ju inte svårare än så. Det är såna här man ska ha i BH:n för att man kan klistra fast dem om man vill ha lite så här push-up, tror jag. Men det var då jätteäckligare, eller det var så här klister. Okej, jag tror att detta var alla paket. Jag ska bara kolla om jag kan sätta iväg något paket någon annanstans. Nej, okej, det var alla paket för den här videon. Just det, jag ska ha en sån här frågestund eller sån här Q&A. Frågestund, alltså det hette det när jag hade blogg för typ 100 år sedan. Det var ju såhär, där hade man frågestund. Så att, ja, men jag ska ha en Q&A i alla fall, för att det är lite coolare, tror jag. Så, ni kan ställa frågor på min Instagram, så väljer jag ut några frågor och svarar på nästa vecka typ. Men tumma upp den här videon om ni vill ha fler Wish-videos när ni öppnar paket. För att alltså, det är ju väldigt jobbigt att samla på sig alla de här paketen och inte öppna dem direkt när de kommer. Okej. Men tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Och glöm inte att prenumerera på min kanal, så syns vi i nästa video. Hej då!